Ja, hej! Jag heter David Winnerstam och jag är producent på en teater som heter Långsjö teater. Och jag står här framför Lokstallet i Gnesta där vi har vår hemmascen. Och om man inte vet vart Gnesta ligger så ligger det ungefär 70 km söder om Stockholm. Ni kanske vill ta en liten titt? Ja, men gärna. Vi är beredda, så öppna nu dörren till Långsjö teater. Vi har en sceningång som är där borta. Där vi har lite lager. Och den här ingången, nummer 4, det är vår ingång till foajén. Här kan man hänga av sig kläderna. Så kommer vi in här i foajén som just nu... Vi har ju inga teatrar just nu igång här. Så att vi har lite kontorslandskap här. Här brukar publiken gå in. Och just nu sitter Dag här och klipper lite film. Men vi ska nog inte störa honom just nu, tror jag. Nej, men det är okej. Men du kan väl leta upp någon annan som vi kan störa lite. Där sitter ju till exempel någon och spelar harpa. Hej! Oh. Det är vår kollega Annika. Ska jag se här. Jag och min kompis här, den lilla draken Sebastian. Vi håller på och repar på våran soloföreställning. Eller, det är ju ingen soloföreställning, så att det är ju, vi är ju två, va? Men den heter Esmeralda och draken. Den bygger på FNs globala hållbarhetsmål. En barnföreställning. Och den gör vi i samarbete med Linköpings universitet just nu. Och vi kommer faktiskt också att bli en barnbok under våren. FNs globala mål. Ja. Jag tänker på miljön. Ja, men... Och jag tänker på hållbarhet. Eller hur? Men vi jobbar ju väldigt mycket med, i Långsjö teater, med just hållbarhetstematik. Omställning och hållbarhet. Så att, det här är en av våra föreställningar som har den tematiken då. Det här är ju en soloföreställning, men du är ju faktiskt inte helt ensam. Och det måste ju kännas bra. En sån här fin kompis är ju bra alltså. Och sen har jag harpan också. Men det är faktiskt fler saker som händer här på teatern. Har ni lust att hänga med? Ännu fler saker? Ja, vi hänger självklart på. Ja, jag och Sebastian, vi hänger också på. En liten magisk teaterdörr. Ska vi se vad som händer här inne. Då får vi hoppas att någon är hemma. Ah, hej, kom in. Ursäkta. De gyllene strålar som er kind här når förgyller också mina landslivsår. Det är för långt i början. Du klagar alltid på mitt språk, ditt skåp. Det jag beundrar mest hos Will, det är inlevelsen. Allt som han förstår hos oss i känslor, brister, det vi själva döljer. Men Will, han var aldrig rädd för pesten. Fantastiskt! Det där måste vara ett Shakespeare. Ja, välkomna hit. Jag heter Dag Andersson och är skådespelare. Och det här var en liten bit ur Ester och Tigerhjärtat Shakespeare. Och jag spelar Burby, skådespelaren. Och jag spelar också Will, William Shakespeare. Som också gestaltar Rickard den andre. Så jag har tre roller i den här föreställningen. Suget efter Shakespeare verkar aldrig vilja ta slut. Varför är Shakespeare ständigt så populär? Ja, det är väl att det finns någon sorts allmängiltig mänsklighet i det. Liksom. Makt och kärlek och hämnd. Sånt som man har fullt av i livet hela tiden. Dag då spelar i Rickard den andre och framtiden som är vuxenversionen. Och det som vi presenterar nu är Ester och Tigerhjärtat Shakespeare. Och den är från 12 år till 16 år. Så att vi har liksom två föreställningar som ett paket beroende på hur gammal man är. Två i ett. En bra idé från Långsjö teater. Men vad mer gör er så unika? Kanske man ska fråga den konstnärliga ledaren den frågan. Bra. Ska vi ringa upp henne? Jag ringer upp henne. Ja, så får vi göra. Vi bollar frågan vidare till den konstnärliga ledaren. Nu är du i direktsändning här. Är i direktsändning? Kan du vända din telefon? Så ja. Åh nej! Upp och ner! Där. Nu sitter jag. Snurra tillbaks! Där. Nej! Nej! Oj. Vänd den! Oj, oj, oj. Tänk vad slitsamt det är med både pandemi och digitala möten. Ja, ja det är det. Men tack vare tekniken kan vi nu äntligen få svaret på frågan vad som gör Långsjö teater så unik. Jag tror det man alltid får är att ha en ädlig intention att utforska.
ett företeelse eller ett tema liksom. Det tror jag är ganska genomgående i våra föreställningar, att ha den där blicken och även modet att utforska. Ja, väl valda ord som får oss att längta till att träffa Långsjöteater på riktigt. Då återstår att vinka adjö för den här gången. Så hoppas jag att vi ses. Hej då! Hej då från Långsjöteater! Hej då! Oh.